Energy. Hit music only. Hej och välkommen till Sverige. Tack för det, tack för det. Du var här i somras och nu ska du spela på Idol ikväll. Ja. Yeah. Du har ju precis släppt din nya låt Stay. Vad har hänt sen du slog igenom? Det var typ ett år sedan med Firestone. Ja, så det har ju hänt väldigt mycket. Jag hade ju aldrig förväntat den responsen jag fått på Firestone. Och så har jag, siden jag slapp den, så har jag på en måte allt förändrat sig. Jag har reist runt världen och spilt de största festivalerna och egentligen levt ett äventyr. Din nya låt Stay, handlar det om någon som har lämnat dig på något sätt? Nej, egentligen inte. Alltså, den handlar om en person som har förlatt en annan person, men akkurat texten i den sangen så var det hon Matty Noise som har skrevet texten, och så har jag lagt produktionen runt. Så det kan vara någon som har lämnat Matty Noise. Okej. Okay. Hon är LA-baserad, va? Ja. Hon har jobbat med The Weeknd också. Ja, det har hon. Hur kom ni i kontakt? Alltså, jag fick egentligen bara en demo sent över av Matty, och det, jag syns hon hade väldigt kul, väldigt unik stämma. Mm. Och så syns jag den idén var väldigt kul. Så jag likte bara sången väldigt gott, och så producerade jag runt den, och så funkade det bra. Vem tror du vinner kvällens Idol? Nej, det vet jag inte. Jag spelade faktiskt med alla tre av de finalisterna igår. Och jag syns egentligen alla var väldigt flinke. Jag vet inte, jag kan inte akkurat, jag har nog hört det väldigt lite, så jag vet inte akkurat vem som kommer att vinna, men det var väldigt många flinka i alla fall. De var flinka allihopa. Ja. Om du ska chansa då, Martin, Amanda eller Simon? Kanske han höjest av dig. Eller han lite med rött hår? Ja. Martin? Ja, jag syns att han har en väldigt, väldigt full, kul stämme, men... Ja. Jag vet inte, jag syns Simon och Amanda var flinka också, det är vanskeligt att säga. Men skulle du kunna tänka dig att samarbeta med någon av dem? Du får se kanske efter ikväll. Ja, kanske. Ja. Vi får se. Ja. Julen kommer ju snart. Mm. Hur ska du spendera din jul? Ska vara hemma med familjen. Så det blir deilig. I Norge? Ja. Åh, vad mysigt. Jag ska upp på hytten på fjället. Och vara i snö och stå på ski och... Det är Norge man ska till om man vill med snö. Ja, är det snö. Du låg ju också väl i en snödriva häromdagen. Jo, det var ett par uker sedan. Så var jag på hytten och egentligen bara lagde musik och slappet av. Och då snödde det 30 centimeter den ena dagen. Så då var du ute på ski dagen efter. Gud, det är lite ångest över det där med julen. Ja. Jag ska dra till värmen. Men kanske kommer förbi till Norge. Ja, vi får se. Tack så mycket och lycka till ikväll. Tack för det. Jag är jättetaggad. Jättebra ny låt också. Tack Stay. För det. Tack Lyssna för på det. Den. Energy. Hit music only.